2000 meter, 15,2. Betydligt bättre fart och en bit mitt i loppet. Attacken kommer också från nummer 8, Indudé. Som är först i tredje spår och följs av nummer 15, Partisan Face. Men det är fortfarande nummer 5, Lucky Base, som har täten. 13, Tuxedo B på utsidan. 7, Inspektor ryggledaren. Andra utvändigt nummer 14, Ferrari Sisu. Galopperar nummer 8, Indudé. Ut i tredje spår nu nummer 14, Ferrari Sisu, följs av 11, Whiskey och Holst. Men det är fortfarande nummer 5, Lucky Base, som har täten. Ferrari Sisu nummer 14. På väg att ta sig upp utvändigt om ledaren. I rygg på ledaren finns nummer 7, Inspektor. 3, invändigt nummer 1, Townshend Broline. 5, Lucky Base är i ledningen. 14, Ferrari Sisu utvändigt. 7, Inspektor finns som två i andra spår. Fram där bakom också Sisu, nummer 3. Svänger in mot upploppet då. I V75-avslutningen, det är många med chans. Det är 5, Lucky Base, alltjämt som leder. Långt ut i banan kommer Sisu, nummer 3, och närmar sig. 5, Lucky Base har alltjämt greppet. Sisu försöker att Townshend Broline får en sen lucka. Men Hans Grebas vinner. 5, Lucky Base. Ja, varningen var utfärdad och Lucky Base blir omgångens skräll till sina typ 9%. Då. Ja, och Hans Grebas har ju verkligen fått ordning på Lucky Base, och det här var ju en ruskigt bra prestation. Ja, det var en prestation signerat vad som intrycksmässigt i loppet såg ut att vara en ganska klar favorit egentligen. Ja, visst. Det var aldrig något snack. Liksom. Nej. Chefsstyrning. Han körde som att han hade favoriten också. Ja, men eller hur? Viktigt är det där då, att man verkligen tror på uppgiften när man åker ut ett lopp, eller hur? Jätteviktigt. Att man åker ut med rätt inställning. Ja, absolut. Och det förmedlar han ju de signalerna till hästen också, som naturligtvis växer mentalt med det. Så att, Townshend Broline tvåa, Eskil Lucky Base prestationen och den resoluta styrningen och signalen till Lucky Base från Hans Grebas. Du får fylla på med superlativen. Mycket bra. Han gjorde allt rätt i loppet. Hans Grebas till ledningen. Sen så var det lugnt tempo. Sen så höjde han tempot efterhand. 12,5 sista 2000. Nu är Townshend Broline visat att han är i toppform. Sen så blev nummer 3 Sisu trea. Spurtade väldigt bra. Lucky Base, tränare kör av Hans Grebas. Lucky Base är uppfödd och ägd i Belgien. Här har vi hederspris till segernhästs ägare, tränare Körsven Hästskötare och hederstecket till segern häst. På andra plats kom 1, Townshend Broline, Peter Untersteiner, 3 nummer 3, Sisu, Henna Halme. Kan vi nämna också att segertiden 14,3, det innebär ett nytt banrekord. Alltså segertiden 14,3, nytt banrekord.
Klart. Ett. Två. Kör. Starten har det gått i dagens 13:e lopp. Detta långlopp, galopp för nummer 4, Borups Racing. Mitt i banan nummer 5, Lucky Base och 7, Inspector. Den sistnämnde allra kvickast och tar över täten. 7, Inspector till ledningen med 5, Lucky Base närmast. Som nu är framme hos nummer 7, Inspector. På tredje plats nummer 1, Townshend Broline. Samtidigt som nummer 5, Lucky Base, tar över ledningen av nummer 7, Inspector. 1, Townshend Broline på tredje. Efter nummer 3, Zizou, som är 4 på innan, 5:e invändigt för nummer 8, Indudé. Först i andra spår nummer 6, Grift JR. Tacken kommer då från nummer 11, Whiskey och Holtz. 500 meter på 17,8. Ut i andra spår då också, nummer 8, Indudé. Fortsatt i tredje spår, nummer 11, Whiskey och Holtz. Följs i sin tur av nummer 13, Tuxedo B. Då är Whiskey Holtz nummer 11 framme som första häst i andra spår. På väg att passeras av nummer 13, Tuxedo B. Som nu då är först utvändigt. Men det är 5 Lucky Bay som leder med 7 Inspector i ryggen. Tuxedo B nummer 13 då först i andra spår. Från kön kommer nu nummer 14, Ferrari Sisu. Kilometern 18 blankt. 5 Lucky Bay leder, 13 Tuxedo B på utsidan. 14 Ferrari Sisu på gång via tredje spår, andra utvändigt för nummer 11 Whiskey Holtz, tredje utvändigt nummer 8 Indudé, 4 i andra spår nummer 6 Grift JR. Tredje invändigt nummer 1 Townshend Broline, 4 invändigt nummer 3 Sisu. Femma på innen nummer 10 Cobbys Olifant som i sin tur följs av nummer 12 Panamera. Samtidigt som nummer 14 Ferrari Sisu har kommit ner som tvåa i andra spår. Och slutar klunga gör nummer 15 Partisan Face. 1500 meter, 16,3. 5 Lucky Base leder med 13 Tuxedo B utvändigt. Ryggledare nummer 7 Inspector. Andra utvändigt 14 Ferrari Sisu, tredje invändigt nummer 1 Townshend Broline. Tredje utvändigt nummer 11 Whiskey Holtz. 4 på innen nummer 3 Sisu, 4 utvändigt nummer 8 Indudé. 5:e invändigt 10 Cobbys Olifant. I andra spår där efter nummer 6 Grift JR. Tacken kommer då från nummer 15 Partisan Face. 2000 meter 15,2. Betydligt bättre fart och en bit mitt i loppet. Attacken kommer också från nummer 8 Indudé. Som är först i tredje spår och följs av nummer 15 Partisan Face. Men det är fortfarande nummer 5 Lucky Base som har täten. 13 Tuxedo B på utsidan. 7 Inspector ryggledaren. Andra utvändigt nummer 14 Ferrari Sisu. Galopperar nummer 8 Indudé. Ut i tredje spår nu nummer 14 Ferrari Sisu. Följs av 11 Whiskey och Holtz. Men det är fortfarande nummer 5 Lucky Base som har täten. Ferrari Sisu nummer 14. På väg att ta sig upp utvändigt om ledaren. I rygg på ledaren finns nummer 7 Inspector. 3 invändigt nummer 1 Townshend Broline. 5 Lucky Base är i ledningen. 14 Ferrari Sisu utvändigt. 7 Inspector finns som tvåa i andra spår. Fram där bakom också Sisu, nummer 3. Svänger in mot upploppet då. I V75-avslutningen, det är många med chans. Det är 5 Lucky Base alltjämt som leder. Långt ut i banan kommer Sisu, nummer 3, och närmar sig. 5 Lucky Base har alltjämt greppet. Sisu försöker att Townshend Broline får en sen lucka. Men Hans Grebas vinner. 5 Lucky Base. Ja, varningen var utfärdad och Lucky Base blir omgångens skräll till sina typ 9%. Då. Ja, och Hans Grebas har ju verkligen fått ordning på Lucky Base. Och det här var ju en ruskigt bra prestation.